Jag hämtade hem lite gamla kläder från mina föräldrar, så jag tog hem de här pyjamasbyxorna som jag hade förr. Och sen även den här Star Wars tröjan. Den här tycker jag faktiskt är alltså snygg, så här allmänt. Jag hade kunnat ta den på mig liksom som en normal outfit och inte till pyjamasbyxor. Men det här är dagens fit. Starting to clean. Är du min assistent? Jag hade fått mitt recept på ADHD-medicinen nu. Nästan en vecka senare än vad jag skulle ha fått det. Vill bara påpeka det för att jag är jävligt sur över det. Men det blir något jättekonstigt. Alltså när jag beställde, för först så beställde jag och så tog jag det på faktura. Och så stod det att det blev, alltså var gjort. Men fick jag ingen orderbekräftelse. Och så var receptet kvar. Så då beställde jag en gång till. Och då betalade jag direkt, för jag tänkte att det kanske inte funkar på faktura. Men då blev det samma sak igen. Men pengarna drogs och nu har jag fått att jag kan hämta det. Nu undrar jag om det har råkat bli två beställningar. Även fast det är helt omöjligt eftersom det är på recept och det bara går att hämta ut en gång. Så jag håller på att ringa till apotekets kundtjänst och ska se. Vad sa du? Alltså antingen så har de världens sämsta mick. Eller så pratar han jätteotydligt. För jag hör ingenting. Alltså det var skitdåligt ljud. Alltså jag hörde ingenting jag sa. Allting jag sa. Jag bara, va? Va? Vad sa du? Nej, alltså det är jättekonstigt. För att det hade blivit två år då. Och det ska inte gå. För jag hade bara alltså ett uttag på receptet. Så jag skulle inte kunna beställa två. Jag har inte världens bästa dag idag. Alltså min frisyr. Det kvittar vad jag gör. Det blir bara jättefult. Jag klippte så här lugg förra veckan. Lite spontant. Och så ångrar jag det nu. För att det är allt fult. Men jag har ju haft massa problem. Eftersom läkaren som ska skriva ut min ADHD-medicin inte har gjort det. Och jag har ju pratat om det, om detta i förra vloggen tror jag. Men jag har ju liksom jagat dem. Sen i tisdags förra veckan, för det var då jag fick höra första gången att medicinen skulle skrivas ut till mig under eftermiddagen, och den kom inte. Och sen dess har jag liksom ringt till dem varje dag, jag har skrivit till dem på 1177. Jag har inte fått något recept, jag har bara fått höra att det gör vi under eftermiddagen, och sen har det inte blivit någonting. Så jag har liksom varit helt utan medicin, för att jag hade inte mer, eftersom att jag höjde ju till 54, skulle sänka till 36 eftersom jag mådde skit. Har aldrig fått ett recept på 36 innan, så jag har inte kunnat så här försöka förnya det på något sätt, för jag har aldrig haft det. Och de sa ju att de skulle skriva ut det till mig direkt, för att jag sa ju det klart och tydligt, jag har inga 18 milligram kvar, så jag kan liksom inte ta 2,18 eller någonting, utan jag har bara 54. Det visste de om och de sa att de skulle skriva ut, men ändå har jag inte fått det. Så jag har ju mått skit på senaste tiden. Först har jag mått skit när jag höjde med 54. Och sen så har jag mått skit efter det, för att de första 4 dagarna har jag ju delat tabletter. Och det är liksom inte bra, för det ska man inte göra. Och det har liksom blivit så här, man vet ju inte hur mycket dos man får. Och det släpps heller inte ut på rätt sätt i kroppen, för att det blir inte rätt. För tabletten är ju gjord för att ta helst. Det är så den är helt. Det är så den är uppbyggd, så jag har mått skit bara. Alltså mått skit. Igår tog jag ingen. Mådde skit. Jag mår inte bra utan medicin. Jag gör inte det. Det finns en anledning till att jag har behövt påbörja medicinering liksom. Så igår tog jag ingen medicin. Mådde skit. Idag har jag inte tagit någon medicin. Jag har försökt sätta mig och jobba för saker och gjorda, men jag har inte fått någonting gjort. Jag gav upp i kolarna liksom. Vad ska jag göra? Men nu var det ett recept. Så nu har jag beställt här på kräket. Så att jag kan gå och hämta ut det sen. Och så ska jag till psykiatrin imorgon. Så får vi se vad deras ursäkt är. Förhoppningsvis så mår jag bättre imorgon. Efter att jag har tagit medicinen liksom.
Men skitsamma, jag ska laga lite mat. För Madde ska komma hit. Sebbes syster. För att Sebbe och Madde ska gå på bio. Jag ska inte följa med för att de ska se någon skitfilm som inte jag vill se. Och vi ska äta kvällsmat tillsammans. Så igår när jag handlade så köpte jag lite. Egentligen skulle vi äta barbans. Men de hade inga barbans. De var helt slut på Maxi. Varenda gång jag ska köpa det är de slut. Varenda gång jag inte ska ha dem så ser jag dem i frysdisken. Men såklart var de slut. Så jag köpte taco tortilla bröd istället. Och så ska vi ha såna här vegetariska fiskpinnar. De här är skitgoda. Jag ser bara ätit det här innan. Det här. Jag ska pickla lite rädisor och gurka. Jag ska göra en sallad på spetskål. En deciliter socker och en deciliter vinäger. Sådär. Så blandar jag ihop det här tills sockret har löst sig. Ja, med den här så häller man på det här bara. Alltså det här är så gott. Om ni inte har testat här så måste ni göra det. Kom då. Hej Siri. Säg ma. Oj. Oj oj. Jag lägger alltid ner D-vitamin i min dosett. Så att jag tar det liksom samtidigt som jag tar ADHD-medicinen. Annars kommer jag inte ihåg det. Den här gången blev det Concerta. Jag hade ett möte klockan 3. Och det kom jag på nu när klockan är 5:30. Och det var ett obligatoriskt möte också. Så jävla kul. Alltså jag hade totalt glömt bort det. Som tur så var det ett datum till. Som jag får medverka på. Och den gången måste jag komma ihåg det. För annars så är det inte fler datum. Jävla skit. Jag hade till och med satt ett alarm. Som ringde. Lite innan 3. Men jag bara så här tryckte av det. Och bara det var nog ingenting. Hur lyckas man Siri va? Hur lyckas man? Alltså jag tycker inte om att gå till gymmet själv. Det känner mig så jävla obekväm. Men let's go! Jag ska snabbt fixa mig här nu och så ska jag ta mig till bussen och åka till min tid på psykiatrin. Jag är så sjukt kissnödig och jag vill inget annat än hem och leta på trycket. Men jag ska bara hämta ut ett paket lite snabbt. Jag tänkte att jag ska öppna paketet tillsammans med er. Jag beställde ju från Elf. Men min order är uppdelad i 2 paket. Så jag väntar på ett till. Men de hade ju så här superduper rea. Så allting var svinbilligt. Så jag köpte saker som jag har velat ha väldigt länge. Och som är på väg att ta slut. Och sådana här saker. Men oh my god. Vi har lite hudvård. Åh gud.
Vi har ett makeup melting cleansing balm, en face cream och en eye cream. Och även ett hydrating serum. Sen så köpte jag ju Elf's setting spray. Jag har för mig att jag köpte 5. Men här är bara 4. Men den kanske är i den andra lådan. Vi har några penslar här. Putty blush. Ser lite ut som en sån här stippling brush typ. Deras buffing foundation brush. Sen har vi deras flawless concealer brush. Och jag har flera av Elf's sminkborstar sedan tidigare som jag liksom har köpt för så här mer än 10 år sedan typ. Och de är fortfarande liksom jättefina, ser likadana ut, har inte liksom blivit skadade och fortfarande jättebra kvalitet. Så de är faktiskt bra, de som, inte de som är så här absolut billigast för att de är ja, så lite hårda och sånt här. Men de som liksom så här kostar typ 30 kronor styck är jättebra. Sen har vi någon läppprodukt, Hydrating Core Lip Shine i färgen Joyful. Mina naglar är jättesönder, jag behöver ta av det här och fixa. Men jag har inte orkat. Vi har 3 produkter i lite bubbelplast. Ska vi se vad det är. Jag tror det här är en ögonskuggspalett. Detta är deras Bite Size Eyeshadow i färgen Berry Bad. Det är såna här lite rödaktiga nyanser som jag tycker om. Hur fan gör man det här? Såna här. Jag älskar ju att ha såna här färger på mina ögon. Det är typ något sånt här jag kanske tänker mig att jag... Alltså vill ha på ögonen också när jag ska gifta mig. Så vem vet, det kanske den här jag kommer använda då. Jag tror detta är deras sån här Halo Glow grej. Men jag är inte helt säker. Jo, men det är det. Så taggad. Den här har jag velat testa så himla länge. Halo Glow Liquid Filter. Det här är ju en dupe för Charlotte Tilbury's Flawless Filter. Vad nu heter. Jag köpte den i färgen 1 fair och färgen 5 medium tan. För att jag tänkte att jag vill ha liksom både en när jag är blek. Och en som jag kan använda när jag använder brun utan sol. Och sen även liksom kunna blanda dem tillsammans för att få rätt nyans. Jag har ju köpt lite mer av deras basprodukter som då kommer komma i nästa paket. Och då köpte jag också så här en ljus och en mörk. Så att jag kan använda där som oavsett om jag har brun utan sol eller inte. Men det var allt i den första lådan. Så i nästa, alltså jag kommer typ knappt ihåg ens vad jag beställt. Men i nästa låda så är det lite fler basprodukter. Typ deras putty bronzer och blush. De grejerna. Jag har för mig en annan sån här. Ja, och lite annat. Jag beställde ju från Elf's amerikanska hemsida. Man kan beställa där och liksom beställa till Sverige, och det stod på deras hemsida att de liksom, de står för alla kostnader för tull. Så det ska liksom vara betalt i förväg. Jag antar att om det nu skulle hamna i tullen och man bara betalar så får man bara kontakta dem igen. Men det skulle inte vara något problem, utan det skulle vara förbetalt. Alltså jag tror inte man kan komma upp i något så här fraktfritt eller så, men det säger sig själv kanske eftersom det skickas från USA. Men produkterna är jättemycket billigare till att börja med på deras amerikanska hemsida. För att Elf som säljs i Sverige är liksom inte så jättebilligt om man jämför med i USA. Och sen då också att de hade, jag har för mig det var 40% på allting. Typ som den här kostar 10 spänn. Men det var allt. Jag har så här filat av typ det värsta lagret av gellacken. Så jag ska göra en så här sok med aceton
för att ta av det här. Jag brukar använda så här bomullspads och aluminiumfolie. Men jag har typ inget aluminiumfolie kvar. Så jag kommer använda en sån här som man kan stoppa i fingrarna. Det är bara att det... Gud! Det går åt så himla mycket mer aceton när man gör så här. Plus att det typ är inte lika effektivt. Så ska jag bara ha fingrarna här i typ 15 minuter. Naglarna är inoljade. Jag tänker att jag ska ha dem lite så här naturliga nu ett tag. Bara måla på ett sånt här typ hudfärgat lack. Jag orkar inte hålla på med naglarna. Mitt intresse har svalnat lite för det. Men jag har lagt på lite så här extra olja bara för att det ska få gotta sig i det. Nu på det senaste så har jag använt den här rengöringen från Lumina. Cleansing Milk. Jag har sagt det innan, men jag köpte den till Sebbe någon gång när han jobbade på ett ställe där han blev väldigt skitig i ansiktet. Så behövde han en rengöring och så har han liksom inte använt upp den. Så nu har jag börjat använda den. Jag vet ju nu att jag har rosacea och då är det rekommenderat att man använder väldigt milda rengöringar och gärna så här milk cleansers. Jag vet att jag har en rengöring som jag tyckte om mycket från La Roche-Posay. Som också är en sån här milk-rengöring. Som jag tror att jag kommer köpa när den här har tagit slut. Jag fick ju även den här utskriven. Och i början så var jag ju ganska alltså försiktig med den. Jag ville ju vänja in den och inte bara gå all in i början. För att jag har ju väldigt känslig hy. Men nu så känner jag liksom att... Ja, men hur det reagerar inte konstigt på den och ja, inga konstigheter. Så jag kör den här varje kväll, men det står 2 gånger om dagen. Men jag använder bara den på kvällen. Lägger jag hela ansiktet varje kväll så här på ren och torr hy innan alla andra produkter. I början så la jag den sist i min rutin för att den skulle bli lite utspädd. 15% är ändå ganska starkt liksom. Det har ju liksom inte gått jättelång tid. Så jag kan ju liksom inte riktigt säga vad jag tycker än. Alltså jag tycker ändå att min hud liksom har blivit alltså lite bättre. Jag har inte så mycket av de här små finnarna. Utan många av dem har försvunnit. Läkaren sa ju att jag skulle återkoppla efter typ 3 månader. Och se... hur det hade gått. Men jag är noga med mycket fukt. För att huden blir lite torr av det här. Och sen är min hår... Va? Och sen är min hud liksom torr i allmänt liksom. Så ja. Jag skulle vilja testa de nya elfprodukterna som jag har köpt. För jag är väldigt taggad på dem. Men jag ska få spela in en video en hal på det. Och sen så... vill jag även spela in alltså första gången jag testar produkterna. Så håll utkik på min Instagram. Jag tror att jag håller på att bli sjuk. Ja, jag tror strepsils, men alltså så här smaken av strepsils påminner mig bara om att jag liksom är sjuk. Så tur så har vi såna här cold and flu. Alltså de här är underbara. Jag gjorde lite kolsyrat vatten igår för att jag kände att det här var på väg. Alltså när jag är förkyld och sånt här så och typ känner det i halsen. Alltså det jobbigaste är typ inte att vara förkyld utan det är liksom så här känslan av det. Typ så jag kan inte dricka vanligt vatten när jag känner mig förkyld. För att det känns liksom konstigt i halsen. Så jag måste ha kolsyrat. Alltså det var ändå länge sedan jag var
Jag var sjuk. Det här tänkte jag inte, att jag skulle bli sjuk. Jag hade inte planerat in en liten sjukdom nu i mitten av veckan. Kan jag ju vara ärlig med. Jävla skit, alltså jag ligger redan alltså jättelångt bak med allting som jag vill ha gjort och ska ha gjort liksom jobbmässigt. Känner man lite stressad av det och känner man ganska värdelös, för jag har typ inte lyckats med någonting de senaste veckorna. Och sen nu lite sjukdom på det också, pricket över iet. Men ja, alltså det finns ju ingenting jag kan göra. Man kan inte magiskt bli frisk från ingenstans. Alltså det får vara allt för den här vloggen. Det blir inte mycket roligare än så här. För nu ska jag vara sjuk. Men jag hoppas att ni mår bättre i alla fall. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg på min kanal.